Ja, oh, käften. Åh, oh, fan. Jaha. Ja, nu. Åh, fan, käften. Oh, käften. Nej. Fuck. Det gick inte. Sim. Simma. Nej, Aladdin. Fuck. Fuck. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jag vill inte dö. Fan! Oh shit, fuck, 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 fuck! Oh shit! Nice! Tänk att vänta på en trott fram. Nästa grej! Oh shit! Fan! Oh jävlar! Hey! Fan! Fan! Yes! Fuck! Yeah. Ah! God damn it.